Så, jag ska titta och dra slutsatser hur det här uttryckets värden kommer att förändras när n växer. Då får vi börja att titta, okej, när är n 0? Vad händer då? Jo, då får jag parentes minus 1 upphöjt till 0 gånger 2 gånger 0. Och allting upphöjt till 0 är 1 gånger 2 gånger 0. Så det här blir ju 0. Sen om n är lika med 1, då får jag minus 1 upphöjt till 1 gånger 2 gånger 1. 1 minus 1 upphöjt till 1, det blir minus 1 gånger 2, det blir minus 2 gånger 1, det blir minus 2. Och så sen n lika med 2. Då blir det minus 1 upphöjt till 2 gånger 2 gånger 2. Och så då får jag minus 1 i kvadrat. Det är då minus 1 gånger minus 1 som är plus 1 gånger 2. Det blir plus 2 gånger 2. Det är plus 4. Så det blir en vanlig 4 där. N är lika med 3. Det blir minus 1 upphöjt till 3 gånger 2 gånger 3. Minus 1 upphöjt till 3, det är minus 1 gånger minus 1 gånger minus 1. Och minus 1 gånger minus 1, det är plus 1. Plus 1 gånger minus 1, det är minus 1. Så det här är minus 1 gånger 2, det blir minus 2. Minus 2 gånger 3, det blir minus 6. Så jag får minus 6 där. N lika med 4. Minus 1 upphöjt till 4 gånger 2 gånger 4. Minus 1 upphöjt till 4, det blir minus 1 gånger minus 1 som är plus 1 gånger minus 1 som blir minus 1 gånger minus 1 som blir plus 1. Så det här minus 1 upphöjt till 4, det är plus 1 gånger 2 gånger 4. Så det här blir en 8. Och så tar vi n lika med 5. Så blir det minus 1 upphöjt till 5 gånger 2 gånger 4. Och det här kommer att bli minus 1 gånger 2 gånger 4 gånger 5 ska det stå där. Gånger 5 lika med, det blir 10 minus minus 10. Och så kan vi ta 6 här också då. Minus 1 upphöjt till 6 gånger 2 gånger 6. Det här, minus 1 upphöjt till 6, det blir plus 1 gånger 2 gånger 6. Det här blir plus 12. Och då är det så här att om slutsatser då. Och det är så här att om n är ett jämnt tal. Alltså om vi har 2, 4, 6 så ser vi 4, 8, 12. Då blir den här produkten positiv. Så om n är ett jämnt tal så blir uttrycket positivt om n är ett udda tal, blir uttrycket negativt. Sådär. Och sen så ser vi det att värdet hela tiden ökar med 2. Så om vi bortser ifrån tecknet ser vi att det här uttrycket ökar siffervärdet med 2 när
en ökar ett steg. För vi ser att från 1 till 2 här så går siffervärdet, om vi bortser från tecknen, från 2 till 4 till 6 till 8 till 10 till 12. Så där. Så det är de slutsatser vi kan dra.